Hjärtligt välkomna till den här lilla sessionen där vi ska lära känna en person som kanske har förändrat det här landet på så många sätt att få människor kan förstå exakt hur viktig hon är. För inte bara Sverige utan också för kanske Norden, Skandinavien och stora delar av Europa och merparten av världen. Mm. Välkommen Cecilia Fors. Tack. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Det är lite kallt här ute. Mm. Man känner att det är lite svårt att tänka. Vi står på en perrong i Kalix. Vi har begett oss hit för att vi känner att någonstans måste vi ändå hitta kärnan i Cecilia Fors. För det var här det började. Precis, det var här i Kalix det började helt enkelt. Det var min mamma som åkte hit på en dressin. Och hon var ju höggravid och det var ju för att hennes man Josef hade sagt att nu ska vi åka hit och så ska vi hitta ett bra stall där du kan föda. De åkte alltså hit på dressinen. Precis. Kan du hoppa fram några år? Det blir ett otroligt långt reportage som vi ska prata om hela din bibliska uppväxt och sådär. Ja, vart ska vi hoppa då så att säga? Om du skulle beskriva dig själv, din persona och din uppenbarelse med tre djur, vad skulle du säga då? Jag är en myra i ants. Myra var hon vanlig. För att jag är lik en myra i ants. Alltså, ja men det är det ju. Är det? Ja det är det. En apa, absolut. Ja det kan vi säga. En fågel. Vadå för fågel? Ja det är fan frågan. Helst skulle jag vilja vara en ståtlig påfågel typ. Men jag är nog mer en struts. Du är det Idol som gäller. Jajamän. Du är ju, har varit väldigt hemlig om vad du ska göra. Ja, det kommer jag fortsätta med. Vad tycker du om Idol egentligen? Alltså jag gillar ju Idol. Och framförallt så gillar jag audition-turnén. Jag tycker det är kul när man så här känner med människor att de har drömmar. Och bara, och antingen så bara går det upp i himlen eller också bara... Så får man göra något annat i livet. Just. Jag tycker det är spännande. Mm. Men Cecilia, exakt vad är det du ska göra här nu under Idol-turnén? Det kan jag tyvärr inte svara på. Det är hemligt. Men jag kan svara med en dans. Ja, jag tror att dansen talar sitt tydliga språk. Vi lämnar härifrån perrongen.